tumskalle. Vad gör du här? Hörru, kom tillbaks! Du pratar svenska! Tror han att han kan sticka från Ben Tennisen? Ja, kanske inte kan franska, men jag vet hur man äger en strid. Igen! En massa fågelfrön! Jag är ingen fågelvapen! Men hur ska jag... Okej! Äntligen! Bra försök! Men det kommer krävas mycket mer än så för att stoppa mig. Vad menar du med förfölj? Det är sånt som händer när man tar en jongleringspaus. Hur kunde det vara så? Som bozo! Vi sticker med snorunga! Inte en chans att du kan sticka ifrån mig! Är det här... Frätaflås! Det verkar som om gänget är tillsammans igen! Åtminstone jag tänker på... Frightwig! Om Zumbozo tror att han är så tuff, säg åt honom att komma och möta mig själv! Du, är det alltså så att jag åker hela vägen till Frankrike för att komma undan ditt rotande och du lyckas ändå hitta mig? Förföljer du mig? För det är ett brott, vet du. Vill du snacka brottsligt? Vad säger som att vi går till polisen och ser vad de har att säga? Men alltså, kan vi hitta polisen? Jag är rätt vilse och... Du sa att det här skulle vara en enkel match. Vi kommer inte överens om att deala med den här ungen igen. Lugna dig! Jag tar hand om det. Vad är det där för något egentligen? Vad tror du? Det är en hypnogrej. Du, vi har gått igenom det här tillräckligt många gånger. Tillräckligt för att veta att du förlorar? Jag blir så trött på allt ljud som kommer ut från din trut. Så vad sägs om att det räcker? Gillar du den här videon? Varför inte klicka på spelkortet för att spela gratis spel från denna serie och mycket mer på Cartoon Networks hemsida.